God morgon! Vi fått en liten utmaning skickad till oss från grabbarna i Team Galant. Så jag tycker att vi kikar på ett klipp från dem. Jajamän. Tjenare, alla möttfiskare. Jag heter Tobias Ekvall och med i Team Galant. Och jag har en challenge till grabbarna från Let's Fish Movies. Och det är så att jag, Edvin, vi har designat varsitt superfult bete i Fotofish. Alltså så superfula färger. Ni ska strax få se dem. Och challengen är att de i Let's Fish Movies ska försöka få 5 fiskar under en dags fiske på min och Edvins design. Och nu ska de se hur fula de är. Alltså, bara titta på den här färgen som jag har designat. Alltså, jag hatar verkligen rosa kombinerat med gult. Alltså, de kommer inte få en enda fisk på den där. Alltså. Lycka till nu, grabbar. Jag tror inte att ni kommer klara det. Nu ska jag gå in i Fotofish här och så ska jag designa upp det fulaste färgen jag kan till grabbarna i Let's Fish Movies som de ska absolut aldrig kunna få en fisk på. Så det här blir kul. Ja, det här kan ha varit det fulaste jag har skådat i hela mitt liv faktiskt. Jag skulle aldrig hänga den här på mitt beteslås, så det är tur att jag slipper fiska med. Jajamän, och där har vi utmaningen. Vi ska lyckas få 5 fiskar på de här fula betena. Vi tänkte visa hur de ser ut nu i verkligheten när vi har fått hem dem också. Och där har vi den. Tobias design och Edvins design. De är riktigt fula i färgerna. Det är faktiskt. De har ju bara mixat ihop någonting. Men alltså, vi tar ju utmaningen. Jag tror att vi kommer lyckas dra fisk på den. Ja, jag också. Men jag tycker vi kör. Det tycker jag också. Let's fish! Jajamän, nu sitter vi i båten. Här har vi betena. Moroten och grisen döpte vi dem till. Här är Edvins bete, här är Tobias bete. Det ska bli riktigt kul att ta oss an den här utmaningen. Jag hoppas verkligen att vi kan plocka lite gädda på de här nu. Nu ska vi köra sten, sax, påse, vem som får börja med vilket bete. Vi är ju ett lag idag som vi brukar vara, men vi brukar ju tävla mot varandra i vanliga fall. Men idag ska vi försöka få 5 fiskar på betena tillsammans. Men hur ser den som vinner senast på sig får välja bete först. Jag vann. Du tog den. Jag väljer grisen då. Jag tror att den kan vara rolig här inne. Och moroten för mig. Jajamän. Men ja, vi kör då. Vi kör. Då tar vi några fisk. Då tar vi dem. Minst 5. Första kastet. Fisk. Jag har inte ens landat. Eller han landar, men han kan börja veva innan han klev på. Jag vet inte om han, när han sitter där. Oj, han har svalt hela betet. Han ville ha den där. Den här rosa grisen. Rosa grisen. Sådär då. Sjukt roligt. En 70 fisk, typ. Tobias, du slår ju ett fult bete, sa du ju. Det här levererar ju fisk på första kastet. Så att 4 till ska vi nog kunna ta idag. Fredrik kan inte ens börja kasta än innan jag fick den här. Men jag ska ju vara hem. Jag gjorde en frivolt. En riktigt bra release. Jajamän, nu kör vi. Jajamän. Ska jag dra första kastet med moroten då? Linus drar sitt andra kast. Se om det hugger igen då. Bra start. Riktigt bra start. Ja, ja. Vad sitter den till? Yes. Skämtar du eller? Andra kastet. Men... Ja, den där är skaplig. Ja, den är helt okej. Grisen. Ja, de gillar rosa beten i den här sjön. Mm. Det är tydligt. De vill ha den här grisen. Ja, vad ska man säga? Andra kastet, andra fisken för idag. Det är inte fisken i den här sjön i år. Första passet faktiskt, så det är roligt att det levererar. Så nu får Fredrik ta en fisk på moroten, så får han byta bete snart. Han har kört 3 vevtag med sitt bete i alla fall, Hanna, innan jag andra kastet, andra fisken. Nu ska vi se vad här.
Linus missade precis en fisk här neråt viken. Så jag tänker att långsamt fiskat. Vevar hem långsamt. Sitter min. Ah! Det här är lite... Så kände jag också, men... Ja, den följer ju bara med nu. Den går upp i ytan, ja. Den ren upp i ytan, men det var... Ja. Håll igen bara så. Jajamän. Den kan vara fin alltså. På moroten. Jajamän, fisk nummer tre. Fisk nummer tre. Den håller sig lite tungt. Nej, den var inte så stor. Men? En fin. Jag har inte tagit tapsen, så den är inte fångad riktigt än. Det är sant faktiskt, men fin fisk. Där har vi den. Fisk nummer tre. Jajamän. Sådär då, fisk nummer tre på moroten. Tack Edvin. Du har gjort en riktigt bra design på eran flat nose. Får vi fiska, Linus? Ja, 10 minuter max. Ja. Nej, inte ens det tror jag. Nej, jag tror inte heller det. 5 kast, 6 kast var kanske. Ja. Nu ska den få simma hem. Pigg och glad. Det var moroten. Funkar väl bra va? Ja, jag tycker inte så ful. Nej, den här går ju klockrent. Riktigt bra färg i det här vattnet. Ganska mörkt vatten, skogssjö. Jag fiskat här förut. Men de här levererar ju fisk här faktiskt. Nu kör vi vidare. Även för att jag har fått 2 fiskar och missat 2 fiskar på grisen. Så tänker jag att jag riggar i ordning en morot. Och framför den sätter jag på ett instant spinnerbait faktiskt. Testa. Bara för att. Där har man inte sagt någonting om grabbar, att man inte får modda lite. Så där. Tog en liten spinnar, instant spinnerbait, får vi se. Andra kastet med moroten och instant spinnerbait. Jädrar. Stod och kollade på Fredrik som gjorde ett vevstopp. Jag ska inte säga att den här känns bättre, men... Fredrik brukar säga, den håller sig djupt. Den är bra. Den är bra. Den är bra. Den är bra. Den är jättebra. Jag vet inte hur den satt faktiskt. Den här är jättefin faktiskt. Åh, där. Det här kanske är en metersfisk. Åh, den här är jättefin. Det här är en tung fisk faktiskt. Moroten, instant spinnerbait, andra kastet. Ja, jag kan ju få fisk på den här också tydligen. Och en ganska hyfsad fisk. Den här ska vi faktiskt mäta och se hur lång den är. Kanske personligt sjörekord för oss i den här sjön. 96 lång och 640 vägde den. Så rolig fisk. Tyvärr inte längsta fisken i den här sjön, men ändå en praktfisk. Nog den tjockaste vi har fått. Nu ska vi simma hem. Jag tänkte köra lite som Linus och testa runt lite olika metoder. Så jag slänger på instant chatter med en rasselkammare bak i padden. Tänker då kommer den här röra sig extra mycket. Reta, irritera. Se om ni kan hugga på mig nu. Slänga på grisen också. Den släppte. Nej. Han högg precis vid båten. Åh. Kolla på de här. Rakt över skallen. Han var helt söndertuggad över ögat. Stackars grisen. Nej. Kör jag hugg i alla fall. Ja, det var kul. Då är du bad om. Ja, jag bad ju faktiskt. Ja, exakt. Jag ville ha ett hugg. Jag glömde säga att jag ville ha upp den i båten. Förlåt. Jag vill ha upp fisken i båten, ska jag säga den här gången. Där borta står en gris. Så du gjorde macka. Han hoppade. Gjorde den? Ja, jag råkade titta bort precis. Jag har en meter fisk över båten.
Mm. Gris på gris. Gädda på gädda, gris på gris. Det är det jag vill ha nu. Det hade varit svinkul. Åh! Oh, fisk! Ja, ja, ja. Kul man på igång brö... igång bröstkameran så gick med allt. Där kom han. Jag skulle lyfta upp betet över din lina. Och här står vi och säger, vi ska inte ropa hej igen innan vi fått fisk nummer 5. Oj. Men det fick vi nu. Fisk nummer 5. Mission complete. Det var en timme ungefär. Vad ska vi göra nu? Ska vi sitta och fiska eller åka hem? Eller? Nej, vi drar några fler tror jag. Kanske kan dra lite större. Ja. De verkar vara igång nu. Ska jag få simma hem. Tack för fighten. Var det klart? Det var klart. Ja. Var inte svårare. Fiskar upp. Var inte svårare så. På en timme typ. Kanske. Moroten och grisen levererar. Ja. Ja. Instant spinnerbait. Det var roligt för att jag skulle precis lyfta upp betet över din lina. Mm. Då kom han. Jättekonstigt. Jag gjorde inte ens motor tror jag. Men han satt ändå. Eller på här. Ja, detsamma. Jävlar. I slackhugg. Vad fan. En liten parvel. Och han snurrar, vet du. Insane. Vad de snurrar idag? Ja, de är helt vilda. Slackhugg, vet du. Satan. De fula betena fortsätter leverera. Jag ska simma hem den lilla parven. Roligt. Hopp. Spottar du på mig, spottar jag tillbaka. Exakt. Det här är femte själv nu. Ja. Sjätte fisken tillsammans, ja. Ja, fem jag själv. Men vi fiskar tillsammans. Men jag tappade en fisk nyss. Som jag... Eller, det var jättekonstigt, men det måste ha varit fisk. Det kändes lite bättre faktiskt. Men, vad är det? Det är roligt. Nu tycker jag Fredrik ska ta en fisk. Han satte på en instans spinnerbait han också nu. Så nu tror jag att han kommer leverera. Jag sitter den till. Ja, jajamän. Nu. Tack. Vilken färg? Moroten. Nej, en instant spinnerbait. Vad kul. Vad kul. Han var på. Nu är den här fågeln tillbaka. Han var på en gång tidigare. Sen nöp han igen. En liten parvel. Han var rolig faktiskt. Nu är du hugger. Ja. Va? Vad vill du? Ja, ja. Så stämde jag precis av. Sådär då. Då var min fisk nummer... Nej, våran fisk, vad är det? Det är din... Kan det vara? Är det din åttonde nu? Nej! Åtta tillsammans kanske. Ja, vad fint. Ja. Skönt. Men han gillade grisen. Med en instansbinder, vet du. Jag bytte ju precis till grisen. För att Fredrik satte på moro och tänkte, då kan vi köra lite olika igen. Eller fortsätta köra olika. Ja, han vill ha den också. Vad är roligt. Nu får vi se. Nu börjar det skymma lite här. Det vart ju ett snabbt pass, kan jag säga. Men inte jättemånga timmar. Men roligt. Jajamän, då håller solen på att titta ner bakom trädtopparna. Vi klarade ju den här utmaningen. Det var riktigt roligt att få fiska med de här. Så tack så jättemycket för den utmaningen. Vi klarade det utan problem. Till och med en stor, fin 90-fisk klippte på dem. Så det är vi riktigt tacksamma för att få uppleva. Och på beten som vi inte trodde på skulle leverera. Just färgmässigt.
Skulle ni vara intresserade att fiska med något liknande, så spana in länken som vi lägger i vår beskrivning som leder till deras hemsida, Fotofish, där du kan designa dina egna beten. Vi kommer även köra en utmaning till där vi har designat våra egna beten, lite snygga färger som vi definitivt tror kommer leverera fisk. Men det kommer i framtiden. Men har du gillat det du har fått se idag? Tumma upp klippet en extra gång för att vi klarade utmaningen. Prenumerera inte på YouTube-kanalen, så börja gärna göra det, för det uppskattar vi att se. Skitfiske på er tills vi ses nästa gång. Let's fish!